Idag ska vi prata om data. Men inte vilken data som helst. Utan monsterdata. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heart of Darkness där vi ska bygga Sveriges fläskigaste gamingdator. Och idag har turen kommit till den kanske roligaste biten i datorbygge ändå. Något som kan avgöra ganska mycket hur spel presterar och sådana grejer. Det är ju grafikkorten. Och då har vi ju inte bara ett grafikkort, utan vi har ju två. Två stycken. Bra. Jakob kan räkna. Han är ju vår expert här idag. Han var ju med oss och pratade om moderkorten, processorn och minnena i förra avsnittet. Och även fått äran att delta idag. För att du kan ju väldigt mycket om det här. Du är ju chefredaktör på Sveklockers. Ni pratar väldigt mycket data. Ni är data hela dagen, eller hur? Ja. Ända jag hör när ni sitter där och pratar data. Jag kan inte så mycket egentligen, bara gissar. Du bara gissar? Ja. Ja, vad bra. Du påstår saker. Nej, men idag ska vi prata om grafikkorten. Och förra året så dök det upp en ny generation av grafikkort från GeForce. Nvidia, som ändå är marknadsledande i dagsläget vad det gäller grafikkort. AMD försöker komma igen där med sin nya serie. Vega. Gått sådär kan man säga. Ja. Så vi har valt GeForce-kort till det här bygget. Två stycken, 1080 Ti. Men vad är egentligen det här TI för någonting? Det här är ju, som hur ska en vanlig konsument förstå att TI är bättre än inte TI? Vad innebär konceptet TI? TI, det här, vad suffixet står för, framgår ju inte liksom så här glasklart. Nej. Men förr i världen så står det för titanium. Men vad det innebär behöver inte vara så det här egentligen. Grafikkorten innehåller titanium, de är byggda av titanium. Precis, från Sovjet. Från Sovjet. Ja. Yeah. Wolverines liksom, klor och grafikkort. Det är väl adamantium. Det är adamantium. Helt fel. Helt fel metall. Och den finns inte ens på riktigt, så du skulle kunna bygga grafikkort av det. Captain Obvious. Captain Obvious. Ja. Men det här är ju alltså en lite fläskigare modell av de vanliga TI-korten helt enkelt. Precis. Det man måste tänka på när det kommer till TI är att TI-varianterna är lite kraftfullare än de vanliga. Så det finns ett vanligt GeForce GTX 1080 som släpptes i maj månad 2016. Och sen släppte ju Nvidia den här GeForce GTX 1080 Ti mars 2017, alltså i år. Ungefär ett år senare alltså. Ja. Men vad innebär det här? Det här är ju alltså det som ska skyffla polygoner, trycka ut pixlarna till bildskärmen. Vad innebär den här nya generationen av grafikkort egentligen? Vad nya generationen av grafikkort innebär? Ja, men jag skulle säga att det stora liksom är att det här är första generationen som på riktigt kan driva runt spel i 4K-upplösning. Mm. Det är ju mycket snack om just 4K. Det är ju tydligen det nya. Man ska alltid gå i 4K, minst 60 fps, annars är det inget spel. Det är bara ett bildspel. Mm. Ja, det är min nya slogan, inte ett spel, bara ett bildspel. Ja. Och den stora grejen med 4K är ju att det har ju 4 gånger fler pixlar än full HD. Mm. Så full HD-upplösning, alltså 1080p, det är ju 1920 gånger 1080 i upplösning. Medan 4K går upp till 3840 gånger 2160. Mm. Siffror som är väldigt bra att komma ihåg i minnet. Ja, men fler pixlar, det ser skarpare ut på skärmen. Exakt. Om man då har motsvarande skärm och tv som klarar det. Ja, precis. Det räcker inte med att man... Ja, alla delar i ledet måste ha stöd för 4K. Ja, precis. Och man måste se lite mycket datakraft för att skyffla runt där också. Precis, så det hänger ihop med processorn som vi har pratat om i det tidigare avsnittet, som är en 10-kärnig Intel Core i9. Ja. Och även intern med dem. De här har ju till och med egna minnen. De har inte ens... De har egna minnen. Mm. Grafikkret som sitter i den här heter GP102. Strunt i det. Och den här kommer utrustad med 11 GB GDDR5 X-minne. Ah, GDDR5. GDDR5X. Ja. Är det inte sådana minnen som sitter i konsolerna till exempel? De använder GDDR5. Och det här X-et är liksom en vidareutveckling av GDDR5, så klarar av lite högre frekvenser. Men det är också dyrare, så det passar inte i spelkonsoler som är mer prisvärda. Ja, jag förstår. Så man har alltså fläskat på extra mycket med 11 GB. Ja. Nvidia har ju faktiskt varit att nämna sitt GeForce. Det heter inte ens GeForce, det heter bara Titan XP. Mm. Som är deras värsting grafikkort. Och du har 12 GB minne. Men varför ni inte valt Titan XP-korten? Det är för att de har, kommer enbart utrustade med Nvidias egen referenskylare. Och den kyler inte lika bra, den låter mer. Det som är bra med de här korten är ju att de kommer med ett annat kretskort som är mer påkostat, en annan mer påkostad kylare. Och det skulle jag ändå säga väger upp för det här
Nvidias referensdesign. Precis. Och vi ska ju ändå att NXP-kortet får enbart säljas enligt Nvidias egen specifikation. Okej, okay, så det är tråkigt helt enkelt. Ja, och Asus med flera får ju dra ut på svängarna och göra lite vad man vill runt omkring. Så länge grafikkretsen och grafikminnet är samma. Ja, jag förstår. Som Nvidias vanliga 10-10. Sen ska vi slita bort kylarna och sätta in vår egen vattenkylning. Vi ska ju vattenkyla processorn, grafikkorten. Nordbrygga heter det inte längre, eller hur? Nordbrygga var någonting som fanns på grafikkort förr i tiden, vill jag minnas. Inte grafikkort, men moderkort. Ja, ja, man skulle kunna kalla Nordbrygga fortfarande, eller Sydbrygga. Om man ska vara petig så är Nordbryggan har ju integrerats i processorn. Okay. Och då var ju Nordbryggan som hade hand om typ, så här, kommunikation till grafikkort. Nu finns det där som är kvar, kallas ju ofta styrkrets. Förr i världen som jag kallade Sydbryggan, det är den som har hand om mycket anslutningar, typ SATA-ingångar för hårddiskar, SSD-er, USB och så vidare. Mm. Men det ska i alla fall vattenkyla styrkretsen. Styrkretsen. Allt ska vattenkylas. Mm. Ja, det kommer bli spännande att liksom stoppa en dator som kostar närmare 70 lakan full med vatten. Vad kan gå fel, Kobben? Ja, får vi väl se. Vi har ju faktiskt tidigare ett filmklipp när just Jocke på redaktionens vattenkylning gav upp och vi fick slita isär allting och sätta in en vanlig kylare istället. Spännande tider. Vilken en tråkig computermaskin. Computer. Men det är ett begrepp som jag tycker återkommer ganska ofta när man pratar om grafikkort. Det är de här CUDA-kärnorna. Vad är en CUDA-kärna egentligen? Det är ju en beräkningsenhet i grafikkretsen på samma sätt som att en processor är ett antal kärnor. Mm. Så har grafikkorten, i Nvidias fall kallas de för CUDA-kärnor. AMD kallar dem för något annat. Jag tror liksom det mer generella begreppet är en streamprocessor. Okay. Och de här har ju 3584 CUDA-kärnor. Jättemånga. Jättemånga. Ja. Och som går i ungefär 1,5 gigahertz. Per kärna. Ja. Det blir jättemånga i slutändan. Det blir jättemånga. Jättemycket data. Ja. Nej, så det är antalet CUDA-kärnor kombinerat med minnesbus och mängden minne som liksom avgör hur mycket kraft grafikkort tar. Mm. Till exempel så behövs mycket minne för att driva spel i höga upplösningar med riktigt feta texturer. Till exempel om man kör som exempel, ja, men Fallout eller Skyrim och lägger in så här jättefett texturpaket, då är det möjligt att få slut på minne på ett grafikkort. Men med dagens grafikkort som har typ 8 och 11 gig som det här så har man så det räcker och blir det över i de allra flesta fallen. Men vad ska man tänka på när man köper ett grafikkort? Jag menar, det är ingen idé att stoppa in ett GeForce 1080T-kort i en gammal Pentium 200. Det blir inte mycket snabbare dator på det. Vad är det man ska tänka på när man ska, ja, men om man uppgraderar sin dator? Det hjälper inte bara att slänga in ett grafikkort. Ja och nej, inte alltid. Det där är väldigt svårt. Jag skulle säga att om man är rådlös och inte vet riktigt vilket grafik man har köpat sin dator, om man nu enbart ska byta ut och uppgradera grafikkortet, då skulle jag vända mig till ett forum eller någon annan community och be om hjälp. Och fråga, jag har den här datorn, vad borde jag köpa för grafikkort? Så du säger inte bara för att du driver Sveriges största teknikforum? Nej, inte alls. Nej, men om man sitter på en äldre processor, och stoppar in ett fetigt grafikkort, kan det vara så att den här äldre processorn blir en flaskhals och inte klarar av att driva runt. Driva det här grafikkortet enkelt. Och då kan ju resultatet bli att du får en så mycket bättre FPS. Och det grafikkort kanske bara belastas till, om man säger så här, 60-70% och inte kan utnyttja sin fulla potential. Så därför är det väldigt viktigt att man matchar rätt grafikkort med rätt system. Det var det om grafikkort. Så mycket data vi har. Så mycket data. Ja, det är helt sjukt. Tack Jakob för att du varit här och berättat om allt från moderkort, modermodem och till slut då CUDA-kärnor och allting smått och gott som finns i ett par fläskiga grafikkort. Följ med oss i vår resa mot den fläskigaste gamingdatorn i Sverige, Heart of Darkness, som vi bygger tillsammans med Inet och Asus Republic of Gamers.